I'm so damn glad. Fan! So damn glad. So damn glad. Rolanda. Ja, så bra. Bara starta från Rolanda. Nej, jag ska få det. Tagning 52. Ja. I'm so damn glad for all I've done, what I've been through, cause all that's led me straight to you. Oh, life's a road with so many directions, and sometimes I don't know which way to go. Like everybody else, I need to ask myself, is this the road worth going through all this mess? Oh, when it comes to you, the answer's always yes. Alltså Yes är en låt som har skrevet egentligen i förbindelse med ett bryllup faktiskt av två av mina bästa vänner som giftet sig med varandra. Och de har varit där väldigt för mig egentligen en stor del av livet, men speciellt genom en tung periode där jag hade en ganska djup kärlekssorg. Och då var de väldigt flinke att komma med mycket goda råd och deras erfarenheter. Och när jag senare blev spurt om att spela i bröllopet deras, så tänkte jag att det var väldigt fint att skriva en låt som handlar om vad de två har sagt till varandra utan att de egentligen har visst det själv. Det var fina ting. Så det är en låt som handlar om egentligen verklighetens vad ska man säga, absolut kärlek. When it comes to you, the answer's always...